min bedömning är att det räcker inte att det vänder. Vi ligger på 38:e plats i PISA. Sverige ligger ju bland länder som ungdomarna inte vet var de ligger någonstans. Så båda sakerna är ett problem, så att säga. Och det står i tidningarna rätt ofta nu att det kan bli kaos från och med nästa vecka. Och då vill jag säga att de som skriver så, de menar ju att kaoset uppstår om de rödgröna vinner. Och det beror ju på att ni har ingen gemensam politik, och flera av partierna förutom Socialdemokraterna har ju aldrig suttit i regeringen och aldrig tagit ansvar. Jag tycker svenska folket ska ställa sig några frågor nu. Hur mycket högre ränta är man beredd att betala för att chansa på det där kaoset? Hur mycket högre elpriser vill man betala när ni ska stänga igen kärnkraften? Och vem ska undervisa barnen i skolan efter klockan ett på eftermiddagen när lärarna går hem när de har infört 6 timmars arbetsdag? Jan Björklund, det kommer från mannen som vill införa euron i Sverige. Det är som att kliva på Titanic när man ser isberget vid horisonten. Alltså, ja. Du ska lära oss någonting om ekonomi. Ja, jag tror i alla fall inte att vi ska pröva ett kommunistiskt samhällssystem. Ja, men nu är det Stefan Löfven. Kom igen nu. Stefan Löfven. Vi har ju ett aktuellt fall på bordet nu som ni sitter och behandlar, som ni träter om. Ja. Är ni överens om den här forskningsreaktorn? Det ligger hos vetenskapsrådet. Ja, peka inte nu på alla andra. Björklund och Annie Lööf, är ni överens? Det ligger inte ens på bordet. Den frågan som ni så frågan, kan det gå. Den måste en ny regering ta ställning till. Vi har ett enligt besked. Vi släpper fram ny kärnkraft. Vad är ert besked? Berätta, vad är svaret på frågan? Jag ska ta det en gång till. Ni har en energiöverenskommelse. Och så kommer att öka de europeiska utsläppen med 1,2 miljarder ton. Det är tydligt beslut som ni har fattat för att släppa ut de här växtgasutsläppen. Och du, Fredrik Reinfeldt, brukar stå i riksdagen de gånger man får det i öppna munnen i klimatfrågan. Så säger du att Sveriges utsläpp är så små, det spelar ingen roll. Men de spelar roll. Det här är utsläpp. Har du hört att jag har fått ordet eller har du inte hört det? Jag var inte klar med min fråga och jag talade om det här. Ja, men nu är det bara för Fredrik Reinfeldt. Så att statsministern kan svara. Vi importerar uran från Ryssland till de svenska kärnkraftverken. Det finns två fel med det där. Det är att det är ryskt, att det är uran. Den stora energitillförseln sker dock från rysk gas. Gasledningen har ju byggts genom den svenska ekonomiska zonen dessutom. Och det finns två problem med rysk gas. Det ena är att det är gas och det andra är att det är ryskt. Och jag tycker vi borde undvika det. Och det är precis den situationen vi själva skulle hamna i. Och det där, jag antar att det skulle kunna gå med Stefan Löfven, åtminstone den Stefan Löfven som var ordförande i IF Metall. Så skulle det gå någon överenskommelse. Men problemet är dina kompisar där borta naturligtvis. Det är ju det som inte går, men de ska du ha med i regeringen. Åsa Romsson, din kolbit är bra att du tog med dig den, för den kommer du behöva när du ska stänga igen kärnkraften. Synd att du glömde att ta med dig den ryska gasledningen. Nej, men det är ju din kolbit, Björklund. Det här är ju ditt kol i Tyskland som du har varit ansvarig för att fatta beslut om. Det var ett stort misstag de rödgröna partierna gjorde i början på 2000-talet när man lät Vattenfall köpa de tyska kraftverken som gör att Sverige nu äger de där kolgruvorna. Stort misstag, det var Miljöpartiet Socialdemokraterna som gjorde det. Om ni använder Vattenfall istället för att bryta kol till att bygga förnybart här hemma, men det är klart att det blir jobb. Ja, det är ni som öppnar den där kolgruvan. Varför ska inte hyresgäster som bor i förorterna ha samma möjlighet till rotavdrag så att människor kan anställa sig i sin förort att faktiskt få jobb eller yrkeserfarenhet eller yrkesutbildning att vara med och rusta upp sina och sina grannars bostäder? Jan Björklund. Nu har Gustav Fridolin talat i 40 minuter och han har redan lovat ut utgifter för 40 miljarder, men vänta bara, det är 90 minuter kvar. Så det finns ingen som har så mycket pengar som du, Gustav Fridolin. Det är högre lön, högre bidrag åt alla. Alla ska jobba mindre, alla ska vara mera lediga. Du har en oändlig kassakista. Gustav Fridolin, du är politikens pojken med guldbyxorna. Och det är så otroligt kontroversiellt bland politiker och i synnerhet bland vänsterpolitiker att försvara löneskillnader. Utan rättvisa för socialister är alltid att alla ska tjäna precis lika mycket, då är det rättvist. Men det är precis det som håller tillbaka kvinnliga sjuksköterskor och kvinnliga lärare i löner, medan männen som har lika lång utbildning tjänar mycket mer i privata sektorn. För de sätter löner som, efter marknadens behov. Så det, vi måste hålla i hatten, för nu ska jag säga något riktigt kontroversiellt. Det måste löna sig att utbilda sig i Sverige, även i yrken som domineras av kvinnor. Och höjer man arbetsgivaravgiften för ungdomar väldigt, väldigt kraftigt, som ju de rödgröna vill göra, så kommer det såklart bli färre ungdomsjobb. Det är ju självklart egentligen. Miljöpartiet vill chockhöja skatterna på bensin. Ja, det vill de göra för att vi ska använda mindre bensin. Vi är alla för höga skatter på alkohol. Det är vi för att det ska användas mindre alkohol. Men det är det som är så konstigt. Om vi fattar det allihop, att höga skatter på bensin leder till att det blir mindre bensin i Sverige och höga skatter på sprit leder till mindre sprit. Till vad leder då höga skatter på arbete? Folkpartiet, varsågod, kort replik.
Kyrkklockorna i Mosul har ringt i 1700 år. Det är nästan oavbrutet sedan Jesu tid. Det är de första kristna församlingarna i världen. Men sedan några söndagar tillbaka så ringer inte kyrkklockorna längre, därför det finns inga kristna kvar. De är antingen mördade eller bortjagade. Det är så fruktansvärt de nyheter som når nu oss från Mellanöstern med de massakrer som sker. Unga kvinnor förs bort som sexslavar och resten skär man halsen av. Det är så ofattbart. Och det här snacket om att vi ska stänga våra gränser eller att det här ska vi inte prata om, jag förstår det inte överhuvudtaget. Detta är den viktigaste humanistiska frågan att diskutera i den här valrörelsen.